Hej på er kära vänner. Joel här, välkommen till den femte Halloween i Sveriges parksvloggen 2023. Thank you.
är det så att man sitter fast kan man trycka sin bygel mot magen så kommer man loss. Ska vi gå till Lula? Årets nya attraktionsenhet. En så kallad bomrang, familjebomrang. Bergenbana. Man dras upp. Så sitter man så upp till spiken. Sen upp till månen och så kommer man tillbaka sen om man har lagt ett tur. Så åker man hela vägen tillbaka till stationen. Så det är Luna. Jag var ju med på ner. Jag testar. Bergenbanan. Häftigt. Häftigt. Det är inte så mycket folk ännu. Så vi kör flamrighten. Det var lukt. Kör vi direkt.
kör vi Jack, nu kör vi här. Hello.
stämmer. Thank you.
You're not just jumping on your skin.
Hello, Eric.
I don't stare so hard. Or do you believe I'm your pet? Gubben i dasset. Han är bara för rolig. Gubben i dasset. Här har vi halvkontakten. Där har vi kommit till. Thank you.
Spöken som ockuperar en scen. Här på Liseberg. Titta. Titta. Så det är
single best mohawk I have ever had. Hey, you wanna buy that one? Oh. Close the door right into all the pressure. But I'd rather see the open now, now that I've pooped myself. Why never?
Han är rolig, gubben i dasset. Gubben i dasset. Han var rolig. Den här dagen också. Ja, det har varit en bra helg. Kommer jag på lördag hem? Ja, nästa lördag. Ja, nu är det bara en lördag.